Ska jag börja nu? Det var en gång en man, en bagare. Jag hette bagare som var så fick och klin. Så han bagade utan dig. Han bagade och bagade och bakade. Och till slut var han jättetrött på att baka. Baka, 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 baka. Det var en ågelby som bodde i ett hus och tuggade på hus. Det var en ågelby som bodde i ett hus och tuggade på snus. Det var en ågelby som tuggade på snus och bodde i ett hus. Det var en ågelby som bodde i ett snus och tuggade på mus. Det var en ågelby som tuggade på mus och bodde i ett hus. Det var en gång i snus som tuggade på hus och bodde i en mus. Mus, la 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 la. Slut! Kan du visa din fina gitarr också? Okej då. Ja.